Kom igen! Om det så är det sista jag gör. Jag har alltid. Ser du inte här? Det står i papperna. Precis här. Du gjorde det. Men hur gjorde du det? Jag visste. Ja, vad hände då? Kolla här. Kom igen. Kom igen. Jag vill inte mer. Lägg av. Det är så... Kom igen, va? Du ska minsann sjunga för mig. Sluta nu! Lyssna nu här på mig. Du ska inte komma här och tro att du är någonting. Va? Hur gjorde du det? Och varför gjorde du det? Och hur åstadkom du det? Ja, nu ska jag inte. Nej, jag blir störd. Vad händer när du blir stor? Du vet. Jag vet. Lyssna nu på